Man kan nästan säga att nu är det midvinter och trädgården sover. Men det här är också perfekt tid för att ta vintersticklingar. Jag tänker ta vintersticklingar idag av aronia och brokbladig kornell och vad var det jag tänkte? Jasmin. Vintersticklingar får man ta på vintern, så man behöver aldrig vara utan trädgårdsarbete. Och vintersticklingar betyder att man klipper sådär 20 centimeter långa bitar av en buske av grenar och sen sticker man ner dem rätt väg, så man ska komma ihåg vad som är ner och vad som är upp på sina sticklingar. Man sticker ner dem i jord i en kruka och sen låter man dem bara stå här ute till våren, och sen får de en möjlighet att börja rota sig. Och det här fungerar inte med alla buskar, men det ska fungera bra med aronia och det ska fungera bra med kornell och det ska fungera bra med jasmin. Också till exempel havtorn eller vinbär och sånt. Men det finns ju jättemycket information om det på internet, om vilka buskar det går att ta vintersticklingar av. Och de här sticklingarna, det är ju inte säkert att alla rotar sig. Så det lönar sig att ta mycket fler än man behöver och än man vill ha. Och nu vill jag testa att ta aronia, för jag älskar aronia, det är så underbart där. Så jag vill ha mer aronia och jag ska ta en massa sticklingar av den busken. För det här kostar ju ingenting om du har en buske du får ta av. Och kornell vill jag också ta av därför att det är en vacker buske. Den har fina blomklasar och sen blir det såna där pyttesmå bär som åtminstone fåglarna tycker om. Så jag tycker den är fin. Och just den här som jag har här, så där finns några kvistar där inne som man ser att det är riktigt röda och fina. Och jag tycker den har så fina kvistar. Den här är lite frusen som inte ser, som inte den fina färgen, men ja, det här är lite mer lila. Men just den här är en brokbladig kornell och den har alltså unga grenar är så där röda och fina och sen är bladen gröna med vit kant och jag tycker den är vacker. Så den ska jag ta av och sen ska jag ta jasmin, för att jasmin är underbart när det blommar, när det är högsommar, och jag vill gärna plantera den på flera ställen. Så det här är ju ett sätt att om man inte har jättebråttom att få stora plantor, så får man plantor väldigt förmånligt och det är superenkelt att föröka dem under vintern när man inte har mycket annat att göra i trädgården. Går det ju riktigt bra att ta flera sticklingar av en och samma kvist, så man måste ju inte klippa av en hel massa kvistar. Men nu tar jag då så här, kanske 25 centimeter. Och nu klipper jag så att den övre kanten klipper jag snett. Därför att då ser jag skillnad. Vad som är nere, rakt, och upp till snett. Då vet jag sen när jag ska sticka ner dem att vilka av dessa, alltså vilken enda ska ner. Den här börjar bli så tunn upp till att jag tar en ny. Så att inte alldeles för tunna kvistar vill jag använda. Fast jag kan väl ta den här också. Jag klipper bort de här små sidogrenarna. Så det bara blir en pinne. Så här, nu ska jag ta också fler och sen ska jag också ta
aronia och jasmin. Den är så röd och fin. Den här blev lite på kortare sidan, men jag behåller den. Här har vi aronia, lite grövre. Det kan vara sådär penntjockt ungefär, som en penna. Då är det helt okej. Den ska rota sig bra ändå. Den här jasminen bakom mig är så tät och buskig. Men den är helt underbar under sommaren. Det här är en smultronjasmin, så den doftar smultron. Och det som jag tänkte nämna när det gäller att ta vintersticklingar, och det spelar ju inte så stor roll när det gäller jasmin eller aronia, men när det gäller till exempel havtorn, där man behöver både hon- och hankön av buskar, så då vet man ju vad man får. Om du tar en stickling av en honbuske så får du en honbuske. Och det här underlättar ju väldigt mycket just när du har buskar som behöver liksom båda könen för att du ska få bär. Så sticklingar är ett superbra sätt att föröka sina växter. Och väldigt förmånligt. Det tar bara lite tid. Så, nu är vi inomhus. Och jag ska hämta mina krukor med mylla. Japp. De här har tinat. Och jag tog ju alltså lyfta in den här säcken för att tina upp den här jorden, så jag kunde få den överförd i de här krukorna. Så där ja. Fortfarande lite fruset, men vi får vänta att den här är tillräckligt mjuk så att det faktiskt går att sticka ner några pinnar i de här. Nu om man vill ha bra koll på vad man har tagit för sticklingar, så kan man ju ha en kruka per art då. Men nu har jag 2 krukor för att spara jord, eftersom jag vill ha en massa såjord att jobba med och mylla när jag börjar med vårens alla förodlingar. Så nu kommer jag att sticka ner dem i den här. Och det är ganska lätt att se skillnad på vilken är vilken här, eftersom kornellen har annorlunda färg. Aronien är ganska grov och sen har vi jasminen som har väldigt fina kvistar. Så det är lätt att se vilken som är vilken. Sådär. Nu när det är jättekallt ute, jättekallt, men det är minusgrader, så då behöver man inte tänka desto mer på de här sticklingarna. Man behöver inte vattna dem i det här skedet eller någonting sånt, så därför är det extremt enkelt att ta vintersticklingar. Och nu sticker jag ner dem så här längs kanterna, så inte i mitten utan längs kanterna. Helt enkelt för att de ska värmas upp lite lättare sen när det blir vår och solen börjar värma. Och då kommer de bra igång. Sen är det också relativt enkelt, nu ska det vara hål i botten. Så att eftersom jag kommer att ställa dem här utomhus, så att när snön smälter och det regnar och sånt, så att vattnet rinner ut och inte blir stående i krukan. Och då kan man också börja se underifrån när rötter har börjat bildas. Så det är fina saker. Nu har jag här. Den här krukan har nu enbart aronia. 6 stycken, och så försöker jag lite packa jorden
så att det står tätt. Nu ser man här att när jag trycker till så går det ihop ganska mycket. Så jag kommer att fylla på här med jord så ända upp till kanten. För att annars så kommer de inte så djupt ner. Ser att det är en helt okej djup kruka, men jag vill få ner så mycket som möjligt av mina sticklingar i jord. För att det är inte en massa löv vi behöver få här, utan det är en massa rötter. Och nu har jag bara några stycken jasminsticklingar. Och de är tunna och små. Så man får vara försiktig så att man inte trycker av dem när man trycker ner dem. Bara trycka rakt ner eftersom jorden är fluffig. Och sen har jag kornell. Ja. Nu har jag ganska många i den här krukan. Men sen på våren, för sommaren, om jag ser att de har börjat växa bra, man ser ju om det spricker löv på dem överhuvudtaget. Om det inte kommer några löv så då har ju naturligtvis mina sticklingar inte överlevt. Oj, den här hade lite mycket kvistar här. Nu knyckte jag bara loss en sån här sidokvist. Så det blev ett sår kan man säga. Men just i det här fallet när man ska ha rötter, då gör det ingenting. Det är nästan en fördel. Man kan till och med skrapa lite på barken för att få dem att rotas bättre. Och sen som hobbyodlare här i Finland så har jag inte hittat rotningshormon. Vilket jag vet att man kan få tag på i Sverige. Så om jag hade haft rotningshormon så då hade jag naturligtvis kunnat doppa dem i rotningshormon. Man kan laga eget rotningshormon genom att ta sälj och låta det stå i vatten. Och säljen, om du har jobbat med sälj någon gång så vet du att den rotar sig väldigt enkelt. Du kan bara klippa av en kvist och sticka ner den i marken och så får du en ny planta. Men den innehåller alltså rotningshormon och du kan lösa upp det i vatten och sen ställa dina sticklingar i det vattnet också ett tag för att de ska rota sig lättare. Men då är det midvinter och det här passar inte åt vintersticklingar. Det kan du göra när det är sommar, om du tar sommarsticklingar eller någonting sånt. Men just nu så gäller det vintersticklingar och därför så gäller det inte nu. Men så här, nu har jag mina krukor med sticklingar här. Jag ska visa dem. Så här, där står mina kornellsticklingar och mina jasminsticklingar. Det blev lite trångt här i krukan så jag satte en faktiskt här nu mer nästan mitt i. Så nu ska jag bara hämta lite mera jord, fylla på här och sen är det bara att ställa ut de här krukorna. Så kornell, jasmin och här har vi aronia. Så ut igen med alla mina sticklingar. Så nu ska vi bara hitta ett ställe för dem. Att ställa dem på där de kan få inleda våren i lugn och ro. Och nu tänker jag ställa dem någonstans där de inte kommer att ha gassande vårsol direkt. För det betyder att de lätt torkar ut. Så nu ska jag försöka hitta ett ställe där de kan få lite halvskugga när solen börjar visa sig och vi går mot ljusare tider. Då bara lyfter jag ut dem så här. Om det är så att man har en massa harar eller rådjur eller något som kan komma och äta en sticklingar, då ska man ju skydda dem, men det har vi inte här. Nu sköter jag en sån här lätt bevattning med att ta lite snö på. Och så sköter naturen resten. Under våren så kan man behöva vattna dem om det blir riktigt hett och torrt. Och då kan jag flytta på dem så att de får mer skugga
och inte torkar ut så lätt om våren ser ut att bli varm och torr. Sådär. Nu har jag fått mina vintersticklingar. Vad roligt. Jag hoppas att åtminstone aronian lyckas. Jasminen också. Alla. Jag hoppas alla lyckas, men det får man se sen. Och nu har jag fått meddelande om att min fröbeställning är på väg. Så, Men jag har också fått frökatalog och ja, då vill man ju beställa mer. Jag beställde ännu inga blomfrön och nu känner jag att jag behöver beställa lite mer blomfrön. Vi ska se hur det går. Men så här långt så liksom våren är på väg. Vi går mot ljusare tider och snart är det sommar. Hurra! Men nu får man njuta också av den här otroligt fina vintern vi har just nu, åtminstone här på Solbacken. Även om ljuset börjar vara borta för den här dagen. Men vi ses snart igen.